I trust them to all. Var det den du satt i? Färsbänken. Ja. Det var något typ av. Ja, tekniska problem kan uppkomma när som helst. Vi kommer köra en liten singelrepa här då. Och det var som sagt, nu ska vi se, så jag inte ser fel. Ja, det var ju Micke i sin Scirocco, ja, precis. Som det var skramla. Ja. Har ni inte hur det startar? Jag tror inte att jag rejsade.